Ja, välkommen till Sveb TV och ytterligare ett program i den serie vi kallar Fjärde statsmakten. Jag heter Mikael Wilgert. Och ni känner säkert till att rapartisten A$AP Rocky fortfarande efter mer än 2 veckor sitter häktad. Och det är efter ett bråk med ungdomar som först har följt efter och trakasserat A$AP och hans sällskap. Varpå A$AP har kastat en av de här ungdomarna till marken. Och det finns en mängd omständigheter runt det här som är väldigt märkliga och som vi tänker diskutera. Men vi ska också tala om hur balanserat vårt rättssystem egentligen är. Och med här i studion har jag Thomas Jackson och Åsa Westerberg. Välkomna! Tack! Thomas Jackson är läkare och psykiater och är känd för sin kamp för de apatiska barnen. Och det här är en kamp som fortfarande är aktuell trots att det har gått många år. Och Åsa Westerberg är en känd frisör och har faktiskt blivit gripen och arresterad under mer än 3 dygn misstänkt för att ha kritiserat regeringens invandringspolitik. Och det här är väldigt uppseendeväckande saker och vi har tidigare här haft industrimannen Carl Hedin som blev häktad i mer än 30 dagar, isolerad, misstänkt för jaktbrott. Och även han har gjort sig känd för att ha kritiserat politik och det gällde i det fallet varg- och äganderättsfrågor. Men ingen av de här personerna, vare sig Carl Hedin eller Åsa Westerberg, har blivit dömd för något brott kopplat till det här. Så det här är lite grann bakgrunden och vi tänkte som sagt börja med att diskutera det här uppmärksammade fallet med A$AP Rocky. Och ni har följt det här fallet och tittat på diverse olika videofilmer och gjort reflektioner och så här. Så jag tänkte släppa ordet fritt och be er ge era reflektioner. Vill du börja, Thomas? Ja, jag kan väl försöka börja. Jag har lagt ner kanske 4-5 timmar på att följa i media vad som har skett. Och ja, vad ska man säga? Det är ett sällskap som blir trakasserat av 2 stycken ungdomar i 20-25-årsåldern. De försöker flera gånger freda sig. Man kan ju förstå att det här sällskapet med A$AP Rocky, att de känner sig oroade. Kan det vara något annat på gång? Han är ju världskänd faktiskt och kan det vara något planerat som de här ungdomarna då tillsammans med några ytterligare har satt upp? Så att jag förstår att det här sällskapet med A$AP Rocky blev oroliga. Det fanns ingen polis i sikte vad jag förstått, utan det hela utmynnade i att det blev ett handgemäng då. Som jag upplever att A$AP Rocky hade full rättighet att genomföra. Det blev inga större skador, men han var ju faktiskt tvungen att freda både sig själv och sitt sällskap. Och jag upplevde nästan att han ville hjälpa sin livvakt lite. För livvakten försökte ett par gånger skydda Rocky från de här efterhängsna ungdomarna. Men han lyckades inte och då grep Rocky själv in. Så mitt intryck är mot bakgrund av att det är så många som överhuvudtaget inte blir häktade på grund av ännu allvarligare eller på grund av allvarligare ja, jag vet inte om jag ska säga brott, men allvarligare händelser. Va? Så är det förvånansvärt att en person som försöker freda sig själv blir häktad. Jag måste säga uppriktigt sagt, jag ser det som mycket, mycket märkligt. Och jag ska kanske nämna det också att Thomas Jackson är ju då som sagt psykiater och vi kommer att ha en diskussion just kring de psykiatriska eller psykologiska aspekterna kring det här som är väldigt intressant. Vad säger du, Åsa? Jag instämmer fullt. Jag blev chockad. Särskilt efter man ser videon och det är så tydligt vem angriparen är. Och det är ju inte A$AP Rocky. Utan jag tänkte också det att man märker att de är så påstridiga, så tänkte jag att de ska säkert antingen att de ska överfalla och råna dem. Eller som man hörde också i början av ett av klippen att de försökte faktiskt sälja droger till dem också. Ja, de säger det att vi vill inte ha några droger. Nej, vi vill inte ha några droger, säger de ju. Och de ger sig ju inte och
det faktum är ju också att den här ena ungdomen slog ju livvakten så han började blöda. Så han slår ju honom alltså brutalt, inte bara slänger sönder luren utan han slår ju honom även med knytnävarna. Och så jag blev chockad när jag hörde att det var A$AP Rocky och hans följare som var arresterade, för jag var helt hundra på att det var angriparna. Men för han gjorde ju en motanmälan också, den här livvakten, och den lades ner nu idag. Ner. Ja. Och de här brottslingarna då, alltså angriparna, de har ju till och med blivit skyddade. Det är ju ingen som, alltså de har ju satt sekretess på det, man får inte, och det är ju inte heller brukligt i ett sånt här fall. Nej, för häktningsförhandlingen, den var bakom lyckta dörrar. Ja, och det är offentliga grejer egentligen. Det är offentligt, så att det är ju jättemärkligt. Hela historien är helt barock, och det är ju framförallt oändligt pinsamt för Sverige, återigen. Skämmer vi ut oss för att vi har ett icke-fungerande rättssystem. Men det här är ju någonting som vi inte har lyckats förstå, varför en sån här häktningsförhandling är bakom lyckta dörrar. Men det kanske vi kan få förklaring till här så småningom. Men det har alltså inte gått att följa själva förhandlingen? Nej, jag tänkte faktiskt göra det. Jag hade ju planerat att åka dit och följa det, men det är lyckta dörrar. Man får inte veta någonting egentligen. Gick det utifrån de här videos, för det är ju ganska långa videosekvenser, gick det att förstå vad de här ungdomarna, för det är väl att betrakta som afghanska ensamkommande flyktingar. Ja, nu har de väl inte flyktingstatus, men går det att förstå vad det är de är ute efter? Varför följer de efter det här A$AP Rocky och hans följe? Är det någon som har någon idé om det? Ja, alltså man får ju spekulera, va? Och det tar emot på något sätt att spekulera när det är en sån här allvarlig situation. Va? Man kan ju lätt komma ut på för djupt vatten, men man får ju tankar om de känner igen A$AP Rocky. Om de gör det så blir det naturligt att tänka sig att de kanske vill ha någon form av intermezzo där de kan tjäna någonting på det. Va? Därför att börja bråka med en person på stan så här, det är ju alltså helt omotiverat, vad jag förstår. Så var det omotiverat. Det var tydligen de som började följa efter och de här reagerade på att någon följde efter dem. Så det är väl någon form av vinning då, va? Som de här ungdomarna var ute efter. Men om de nu inte kände igen A$AP, för jag menar i många breda kretsar så tror jag inte att han är så känd. Jag tänker ju direkt att de försöker driva dem i en fälla, att de har hela gänget som väntar, som det har ju hänt förut att de har gjort. Att de lurar iväg folk, sen kommer hela gänget i alla fall och rånar dem. Så det är som sagt återigen, det är bara spekulationer. Men antingen så är jag precis som du, antingen att de kände igen honom och vill få ett handgemäng, för varför hoppar man på annars en kille som är 3 gånger så stor, och alltså de var ju fler än dem också. Och det livvakterna tillsammans med A$AP var egentligen fler de var ju än fler de här i sällskapet. Men däremot så har jag hört, för så är det obekräftat, jag hörde att de här tillhörde ett större gäng med hazarer. Så att folk har spekulerat i, och det är också, jag har 2 teorier, antingen att man kände igen honom och gå på honom för att man vill ha skadestånd, vet att han är känd av pengar och inbillar sig att man ska kunna få pengar på det, provocera fram bråk. Eller så att de hade resten av gänget som väntade att de skulle råna dem. Det finns ingen annan förklaring, alltså om man ska tänka logiskt. Men återigen, det här är bara spekulationer. Det är spekulationer. Ja, men det finns mycket videodokumentation av det här, vilket ju gör att det ändå går att bilda sig viss uppfattning om det. Och man ser ju att de försöker fredas under ganska lång tid, och det är ganska aggressivt angrepp. På livvakten. Men sen så blir de ju då häktade, och då den 3 juli så blir han anhållen för misshandel, A$AP Rocky, och även 2 av hans livvakter blir anhållna och sitter fortfarande häktade. Och den 5 juli så har då åklagare Fredrik Karlsson en presskonferens där han meddelar det här, att han är häktad misstänkt, på sannolika skäl misstänkt för misshandel. Och han tvingas då ställa in sin turné. En sak som är anmärkningsvärt här, det är ju att Fredrik Karlsson då, den här åklagaren, han är ju lite snofsigt klädd får man säga, och det här har ju Leif GW Persson kommenterat. Men en sak som jag reagerade på, det var att han sa det att den så kallade artisten. Det meddelas ju att den här så kallade artisten kommer att häktas idag. Det reagerar jag också på. A$AP. Jag menar, en åklagare som presenterar
den person som nu är anklagad här som en så kallad artist. Nej, en av hiphopens största artister alltså idag. Är han är det? superkändis, ja. Ja, det är märkligt. Det är nästan lite Freudian slip, va? Man kan ju misstänka att han inte gillar A$AP Rocky. Det var min tanke också. Han kanske inte gillar rapartister. För jag undrar om han hade sagt likadant om det hade varit, låt oss säga en svensk artist, Andreas Lundstedt till exempel, den så kallade schlagerartisten. Hade han uttryckt sig så då? Så en schlagerartist? Då, jag tror inte han har sagt kanske... den så kallade schlagerartisten. Om det till exempel, nu tog jag honom som exempel, men jag menar det är så märkligt att han kallar. Jag fick ju känslan bara antingen att han ogillar honom personligen eller att han ogillar rapmusik. Men vad skulle nu den här myndigheten, det är ju åklagarmyndigheten trots allt, vad skulle den kunna ha mot rapmusik? Ja, men sen också blir jag lite misstänksam för just som Leif GW Karlsson var inne på det här Leif GW Persson? Ja, förlåt, Leif GW Persson var inne på det här med att han såg ut som han skulle gå på en galamiddag. Han var ju så snabbt klädd. Jag blev så här, vill han bli känd? Förstår ni inte att han blir ökänd? Han är ju utbytt nu mot en annan åklagare. På grund av semesterskäl har man sagt. Men du säger freudiansk felsägning. Ja, exakt. Ja. Freudian slip säger man på engelska. Ja. Och, nej, jag tycker att det är märkligt att han säger så kallade artisten. Och nu så vill jag ju försöka hålla en värdig diskussionsnivå här på något sätt. Va? Och det är inte lätt att vara åklagare i sådana här lägen, tror jag. Så att jag tycker att man ska ha goda marginaler för att inte bli alltför kritisk mot honom. Men ja, alltså jag har ju inte varit så mycket i kontakt med rättsväsendet. Det är mer med psykiatri som jag har suttit i domstolar och varit sakkunnig och lite annat. Men jag återkommer till det spontana, att jag kan inte förstå att man väcker åtal för någonting som sker i självförsvar. Där den som är utsatt för ofredandet kan ha misstankar att eftersom han är berömd så kanske det är farligare än vad det är för en vanlig person. Alltså att man, och det har väl Leif GW Persson också sagt, och det är flera andra som har uttryckt det, att så att säga grunderna för att häkta, jag tycker från sunt bondförnuft, de var inte tillräckliga. Det här är alltså ett sällskap med en världsstjärna som har blivit ofredade och faktiskt slagna. Den här ena killen slog ju A$AP Rockys livvakt. Jag menar, hur ska de agera till slut om det här pågår en halvtimme? Så att häktningsskälen, jag tycker att man skulle haft förståelse för att visserligen finns det en risk att han kanske flyr ur landet då, va? Men för 17 skubbar i sånt här läge, det får man väl kosta på sig då, va? Ja, det går ju ändå att nå honom. Ja, men sen, man det kan var det nå jag honom, skulle va? säga. Och jag menar att i sånt här ändå läge där de har försökt freda sig, va? Jag tycker att det finns ett visst mått av sadism i det här alltså. Ja, och det är ju mitt under en turné. Nu säger man att de har förlorat 16 miljoner i intäkter hittills. Ja. Så det hela är mycket märkligt. Men vi spekulerar, och det här blir ju spekulation. Ja, vi har ju inte information. Så men ändå vi kan ta oss viss frihet att spekulera. Och då säger du att det kanske då från just den här åklagaren kanske fanns synpunkter på rapmusik som gjorde att han hade den här freudianska felsägningen. Men det är ju också en annan omständighet i det här, att det här är ju en grupp ungdomar som har kommit till Sverige och som har fått genom den här gymnasielagen då, som är väldigt omtvistad. Så det här är ju en känslig fråga där det politiska etablissemanget har så att säga bundit sig för att de här är väldigt skyddsvärda trots allt. Va? Kan det ha någon betydelse i sammanhanget, tror ni? Att det här blir viktigt för etablissemanget, att de inte blir på något sätt uthängda här? Det är jag ganska övertygad om, för det finns i min värld finns ingen anledning annars att sätta det här bakom lyckta dörrar. Varför det här är hemlighetsmakeriet? Vad skulle kunna vara en orsak till? Och varför, det jag blir så chockad över, men jag har ju en liten misstanke om att åklagaren har ju förhastat sig lite. Jag tror han har sett, för den första filmen som kom ut, som de här invandrartjejerna filmade,
Jag tror att det är deras film, för de började inte filma från början, utan de filmade bara när själva handgemänget bröt ut. Då ser man ju bara självförsvaret. Sen efter han blev anhållen så släppte ju A$AP Rockys fotograf hela förloppet. Då man ser hur de här afghanerna följer efter och trakasserar dem gång på gång. Så jag misstänker att åklagaren har ju inte sett. Jag tror Leif GW spekulerade det också, att han har nog förmodligen inte sett hela filmen. När han så han förhastar sig lite honom. och då blir han ju tvungen att sätta sekretess, för att annars måste han motivera varför. Och varför är inte de anhållna? Varför är inte förövarna anhållna utan bara de som försvarar sig? Det är ju oerhört märkligt. En annan omständighet är det här som gör att temperaturen ytterligare höjs. Det är ju att världens mäktigaste man Donald Trump har blandat sig i det här. Efter inrådan från sin fru då, som uppenbarligen är intresserad av rapmusik kanske, eller har kontakter. Och då så säger han så här att han hade ett väldigt bra samtal med Stefan Löfven, och innan dess sa han att han skulle kontakta den mycket begåvade statsministern i Sverige. Man brukar väl inte benämna personer med sådana omdömen. Varför gör man en sån sak? Nej, jag tror att det där är ett eko av hans affärsverksamhet. Han liksom vill komma i bra ton med motparten. Det är min spontana bedömning. Ja, det kan ju finnas vissa andra nyanser i det hela, men spontant så, han har ju den stilen, Trump. Han liksom kastar ut eller uttalar saker tämligen fritt. Men jag är öppen för andra. Nej, men det är väl var inte han ganska positiv också när han skulle träffa Nordkoreas diktator? Han var väl väldigt, han var väl väldigt så här, alltså vänlig mot honom, exakt. Ända tills han fick ju lite motstånd, och då så att nu så sa han ju att han skulle följa upp det här inom 48 timmar. Och när vi spelar in det här så har det ännu inte gått 48 timmar, så vi vet faktiskt inte hur diskussionen utfallet. Men man kan ju säga att Stefan Löfven, han sa ju då i det här mötet att här behandlar vi alla lika. Jag tror till och med han sa, i Sverige är alla lika inför lagen. Men det är ju uppenbart att, det har man ju sagt att en orsak till att han blev häktad här, det var ju, eller gripen, det var ju att han var från utlandet. Och sen att förövarna, alltså, för jag kallar inte honom, i min värld är han ju alltså den angripna. Förövarna var ju inte svenskar heller. Hade förövarna varit svenskar är jag ganska 100 på att det här hade stämplats som rasistbrott. Att svenska rasister går på Rocky för att han är mörkhyad. Men i och med att förövarna själva var alltså afghaner, så alltså, det har gjort en spekulation för en liten känsla av att det är därför jag tror inte han hade blivit häktad om han hade försvarat sig mot svenska angripare. Det är jag ganska övertygad om. Ja, det är intressant. En dimension som har kommit med här som jag är väldigt förvånad över, det är det att en del amerikaner säger att Sverige är rasistiska, eller alltså att svenska är rasistiska. De som kritiserar den här gripandet. Och det vet vi alla att jag tror att vi är bland det minst rasistiska folket i världen. Alltså men det är intressant att de säger så, för att de kan ju uppleva de här ungdomarna som förföljde Rocky. De kanske tror att de är ursvenskar, så att säga, att de är etniska svenskar. Jag vet inte varför de säger så. Därför att då kan man ju förstå att det är någon form av rasism. Ja, men kan det vara rasism som gör att de angriper? För det här, A$AP Rocky och hans livvakter, de är ju svarta. Ja, jag är ganska övertygad om det. Det kan ju finnas rasistiska motiv, det vet vi ju inte här. Det har ju inte kommit fram. Innan vi går vidare vill vi påminna om att Swebb TV är en partipolitiskt obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya Swish-nummer är 123 535 8692. Men vi får se vad som händer nu med utvecklingen utav Rocky-affären. Det sätter fokus också på det här som ofta har kritiserats internationellt, alltså svenska häkten. Precis, för då leder det faktiskt över till det som du har varit med om, en väldigt plågsam händelse. Du blev alltså gripen i ditt hem. Ja, jag blev gripen med våld. Jag blev ju
till och med misshandlad av de som grep mig och har läkarintyg och foton och sånt. Men jag kan inte Och de prata som om det. grep dig i det här fallet? De bröt sig in med våld Men i det min var ju lägenhet. poliser. Det var poliser som bröt sig in med våld. Jag gjorde inget som helst motstånd. Slog ner mig med dragna batonger. Och allt det här filmades av mina övervakningskameror som då styrdes från min mobil som de tog. Och när jag fick tillbaka den mobilen var allting borta. Men du blev alltså gripen i ditt hem. Poliser bröt sig in i din lägenhet. Och du blev gripen med förevändningen att du skulle ha kritiserat invandringspolitiken på internet. Ja. Och det är alltså ditt brott som man misstänker dig för och då griper dig. Och vad hände sen? 3 storvuxna poliser stormar in med dragna betonger och alltså slår ner mig bokstavligen. Och Alltså fysiskt? Fysiskt slår ner mig, misshandlar mig. Sen för de mig till förhör och efter det blir jag anhållen och då ska man egentligen, åtal ska vara väckt inom 72 timmar. Så när jag är på väg till häktningsförhandlingen så får jag veta, jag står där på väg ut, då får jag veta att nej, åklagaren skjuter på ett dygn till utan motivering, ingenting. Så jag satt nästan 4 dygn i isoleringscell på arresten på Kungsholmen och jag kan säga så här, det är tortyr. Det är Folk tortyr, säger svenska ja. fängelser, jo säkert, men svenska fängelser och svenska arrest, det är 2 diametralt skilda saker. Och jag förstår nu när jag själv har suttit där varför Sverige gång på gång får kritik och det finns inget annat land i den demokratiska världen där man har sådana vidriga häktesförhållanden som Sverige och vi får gång på gång kritik för det, för det är ren tortyr. Det här var ju någonting som Karl Hedin, då, industrimannen Karl Hedin, berättade att han blev ju satt i häkte på det sättet och han blev dessutom väckt med jämna mellanrum. En gång i timmen, det blev jag också en gång i Du blev timmen. väckt alltså? Ja, en gång i timmen väckte de en. De kommer in och öppnar dörren? De öppnar en lucka och det som var så intressant var att de flesta på det här häktet, eller arresten då, de var så här snälla, de öppnade försiktigt. Men det var en typ som var riktigt obehaglig. När han jobbade så tände han lysen så att lyset gick på och så smällde han igen luckan. Och en gång låtsades jag fortsätta sova. Då stod han kvar där ända tills jag slog upp ögonen och tittade på honom och sa, ville du någonting? Då smällde han igen luckan igen. Men han tände lyset varenda gång. Så att det verkligen skulle vara. De andra försökte vara lite försiktiga och öppna för att kolla till det. Men han tände lyset på fullt. Så här, så det blir, jag kan inte tända det så. Utan det är så här jätteskarpt ljus. Vad är de kan tänkas vilja se? Det är bara tortyr. Det är bara tortyr. Det är bara för att bryta ner den psykiskt. Ingenting annat. Ja, jag vet inte om det är det. Jag vet att det är det. Okej. Men jag tror också att i ärlighetens namn så kanske att de kanske vill ha lite uppsikt för att förhindra själv. Jo, men det är ju därför de öppnar en gång. Men de flesta tänder inte lyset. För att förhindra självmord och så. Alltså självskadebeteende. Men jag förstår vad det... Alltså, jag tror också att du är säkert adekvat påverkad av det här. Va? För det är klart att du blir upprörd när du pratar om Ja, detta. Men sen också, det är en person som gjorde det. De flesta var ju det här är ju schyssta. fruktansvärt alltså. Och vad jag kan tänka mig att vara häktad i Sverige, det är just den här ovissheten. Va? Och upplevelsen att det finns inga proportioner. Va? Nej. Du hade inte gjort så mycket mer än att kommenterat lite på internet. Sociala vad jag vet. medier. Ja, på jag har menar, jag gjort, ja. Och då bli hämtad under de förhållanden som du beskriver nu, va? Som jag inte vet någonting om, men du beskriver det som absurt alltså. Och sen bli satt i en liten cell på Kronobergshäktet var det, va? Eller, Ja, precis. Och sen bli det här väckt en gång i timmen. I 4 dygn. Och du hade väl möjlighet till att vara ute på en rastgård 1 timme per 24 timmar. Ja, inte första dagen, men sen fick jag det. Okej. Men alltså jag tycker att det ger psykiska problem alltså. Och jag kan tänka mig, om jag får säga här, om en person som A$AP Rocky då, va? Som kommer i en sån här situation och blir alltså, det är ju djupt kränkande. Ja, det är också det han säger. Oerhört kränkande. Va? Och i en situation där han har försökt freda sig. Va? Och vi har till och med bilder på att det är klart
Jag har ju sett de här filmsekvenserna. Och jag kan ju förstå att han dunsar honom i gatan, va? Men han slår ju faktiskt inte ner honom i gatan, han sliter ner honom. Och det är mycket lindrigare än att slå ner någon. Ja, jämfört med att ge en absolut. knockout. Ja. Så det skulle han ju nästan ha medalj för. Ja, jag tycker jag. Ja. Jag gissar för att ge honom en rak höger, va? Så sliter han ner honom. Och sen är det lite påpucklande när han ligger ner. Och det är ju fult, va? Men uppenbarligen så tog han ingen skada av det, den här ungdomen, va, som blev utsatt för några sparkar. Så. De ville väl på något sätt att han inte skulle komma upp igen. Jag vet inte, jag ska inte lägga mig i det. Men alltså de ville ge lite extra. Va? Och det kan man säga att det var inte snyggt. Men om man håller sig till just det här nu att sitta fängslad på det här sättet. För han har ju sagt att han mår ju jättedåligt och även hans advokat det kan jag förstå. Vad kan det ge för effekter? Ja, alltså han säger som psykiater. Ja, som psykiater. Nej, men han får ju PTSD av det här. Va? PTSD? Det är sån här posttraumatiskt stresssyndrom. Och det kommer att påverka honom för resten av hans liv. De här minnena. Va? För att den här upplevelsen är ju så intensiv. Man måste också väga in kontrasten. Va? Att han har ju då ett stort företag bakom sig. Va? Och han har ju, det här är ingen vanlig person som jobbar som doktor eller rörmokare eller så, va? Som i sin hemort råkar ut för lite handgemäng och sen tas han om hand av polisen. Utan det här har ju blivit en extra belastning med all den här internationella uppståndelsen. Så han går in i någon form av existentiella funderingar, va? Och han måste känna sig det måste vara en väldigt konstig känsla för honom. Han har säkert stora svårigheter att formulera vad han är med om, va? Det blir nästan en sån här, vad heter den där kända romanen Processen av Kafka. Alltså overkligt. Overkligt, va? Och det här är ju 3:e veckan han är inne nu, va? För att ha fredat sig själv. Och jag kan till och med tänka mig, och det vore intressant att höra honom berätta, om man ville hjälpa livvakten, för livvakten blev ju slagen. Och det var ju väldigt fint av Rocky då, tycker jag personligen. Han ville få slut på det här, va? Så blev det lite i så att säga, tumultet då, blev det kanske lite för mycket, va? Men ingenting som han ska råka ut för sån här häktning i en cell. Var inburad 23 timmar om dygnet och i stort sett avfjärmad från omvärlden. Det är det som, vad händer för något, va? I ett annat land också. Hur inverkar det i ett annat land där man inte förstår språket? Och inte förstår hur man kan bli... Osäkerhet såklart. Det är säkert accentuerar den här känslan, va? Kan man börja tänka att jag kanske aldrig kommer ut? Precis. Ja, definitivt. Alltså den tanken, det måste ju i stort sett, alltså det är naturligt, va? Eftersom de inte får klara besked, va? Alla känner ju till att det finns rättsfall där oskyldiga blivit dömda, även till döden. Va? Så att de fantasierna, jag vet inte om du hade det, men hade du något liknande? Men jag just, alltså, jag tänker på honom, jag fick ju problem med att under 4 dygn inte få sova. Så jag lider fortfarande av det här och jag drömmer ju fruktansvärda mardrömmar. Efter den här fängslingen? Ja, gud ja. Att du kan uppleva det igen kanske? Men då känner jag ändå till hur skevt svenskt rättsväsende är. Jag känner till att vi är kritiserade av FN. Men hans här, det måste vara extra absurt i hans fall, för som i USA, där man aldrig skulle bli satt i fängelse för att man fredar sig. Man tar bort ett par kriminella våldsmän. Och den extrema provokationen de utsattes för. Då måste man ju tänka, vad är det här för diktatur? Nu har han suttit där i snart 3 veckor och inte får sova. Och inte får veta någonting, förstår inte språket. Och han vet att han själv är oskyldig. Han är offret. Han har blivit utsatt för dels en extrem provokation och fysiskt handgemäng. Livvakten är slagen blodig. Och han nu sitter de häktade. Det måste ju vara fruktansvärt för honom. Alltså precis. Och alltså hela det här absurda, va? Att hela situationen är så bizarr. Att liksom greppa om det. Varför har jag råkat ut för det här? Han kanske börjar tro att det är något personligt mot honom. Att det är något så här setup eller någonting. Det är ju inte helt omöjligt. Nej, för det är så absurt. Det stod också att den biträdande utrikesministern Karl Risch kom till Sverige. Men innan dess så var han mer eller mindre isolerad. Ja. Och du får ju inte se på tv, du får inte läsa tidningar, du får inte prata i telefon med någon. Du får inte veta någonting. Den enda du får prata med är din advokat. Och sen har det ju framkommit också, som ju Sverige blev varnade för,
om du är utländsk medborgare blir häktad i Sverige eller arresterad, då har du alltid rätt att träffa personal från ambassaden. Han begärde det, men de fick ju inte komma förrän efter de fick en varning. I Washington blev de väl uppkallade, personalen blev varnade för att då först fick han träffa. Från USA, från USA. Ja. Men jag ska nämna det också att Åsa Westerberg har alltså ännu inte blivit åtalad för det här påstådda brottet där hon har kritiserat invandringspolitiken, och det man påstår är att hon skulle ha begått någon form av hets mot folkgrupp då, som är ett väldigt oklart begrepp. Och inte heller dömd eller straffad för några andra brott. Nej. Så att det här är alltså det du råkar ut för, det är sånt som drabbar helt ostraffade människor. Ja. Och dessutom också har drabbat många äldre, särskilt kvinnor. Men sen också måste tillägga det, inte bara att jag blev anhållen, åklagaren försökte få mig häktad. Han försökte få mig häktad och då vet ju jag att det hade jag kunnat få sitta i flera år. Det var att kolla Falk-rättegången där. Ja, så att det är uppenbart att du var orolig. Du lider av det här än idag, trots att det har gått en tid. Ja. Och det som du har berättat också som var anmärkningsvärt var att du har övervakningskameror i din lägenhet. Ja. Men polisen har beslagtagit övervakningsfilmerna från där du blev gripen och även misshandlad. Det var 3 filmer som jag filmade och jag krävde också. Min advokat kom ju till förhöret och då sa jag, och han ville se filmerna för att visa att de fanns. De vägrade. Jag fick inte visa filmerna, för jag sa det, bara de finns kvar sen när jag får tillbaka telefon. Har du fått tillbaka de här sakerna? Ja, de är raderade. Alla filmer du har fått tillbaka telefonerna med filmerna raderade? Alla filmer är raderade. Så det vi kan konstatera då är att det här förefaller väldigt obalanserat. Vi kan nästan varje dag läsa om grova brott där brottslingarna inte blir gripna. För inte så länge sedan var en pojke som dödshotade en flicka med pistol. Han blev inkallad till socialen och sen släppt. Och då var det en skarpladdad pistol. En annan inkräktare hotade barnen med pistol och pappan till det här barnet blev sen fälld för att han hade misshandlat den här personen. Vi har personer som kommer tillbaka från kriget, i IS-terrorister som kommer tillbaka där det sitter en hel enhet inom åklagarväsendet för att väcka åtal, men det blir inga åtal i stort sett. Men det här är ju alltså en situation där vi har 3 fall nu då. Om vi tar dem i kronologisk ordning så är det Carl Hedin, industrimannen som driver en stor rörelse, som blev häktad för misstänkt för jaktbrott. Men man har inte kunnat visa någonting. Och fortfarande så har man inte väckt åtal och det är inte upphävt ännu. Ja, det var ju bara påhitt tydligen från en psykiskt sjuk kvinna som hade satt igång det här, va? Just det. Som sen åklagaren tände på. Upprinnelsen var falska anklagelser. Men det viktiga var att man gjorde alltså det här ingripandet och mer än 30 dagars häktning. Utan att ha några som helst bevis. På en skötsam person som har storföretag och säkert lever ett rättfärdigt liv. Va? Ja, Då kommer det en psykiskt sjuk kvinna och säger till någon att den här mannen har gjort fel eller han tänker göra fel och han blir häktad och inlåst en månad och sen tar den här psykiskt sjuka kvinnan tillbaks anmälan. Det är inget rättssamhälle. Nej, och då ska man ju notera det att han har alltså kritiserat regeringens politik när det gäller vargfrågor och äganderättsfrågor. Du har kritiserat regeringens politik när det gäller invandringen. Du blev kastad i förvar. Och nu så kan man säga det att ASAP Rocky, han blir då angripen av den här skyddsvärda gruppen som samma politiker nästan går över stock och sten för att se till att de ska få stanna i Sverige trots att så många inte anser att de är skyddsvärda helt enkelt. Men trots att en majoritet av dem inte har, enligt asyllagen har de ju inte rätt att vara här. De har inga asylskäl. Så den här händelsen snuddar vid en väldigt känslig fråga i Sverige. Så, och när du ser det här, du har tidigare sagt att det här är liksom någon slags sammanbrott lite grann. Ja, jag tror nästan att det börjar luta åt det, va? Så att
som sagt, svårt att formulera sig, va? Men man får ju tankar om att domstolarna har blivit politiserade och att åklagare har signaler mer eller mindre attitydmässigt att om de driver de här fallen så gör de karriär. Va? Och det är det nog domare också. Va? Jag har en känsla av att domstolarna är mer politiserade idag än för 20 år sedan. Jag tror faktiskt det. Det känns så. Du har ju jobbat som psykiater och läkare prickfritt under många år. Ja. Och du har åsikter kring de här sakerna. Men när du ställs inför att vissa brott, allvarliga brott, som handlar om fara för hälsa, terrorism och alla möjliga hotsituationer. De tar man inte, det upplevs inte som att man tar dem på allvar. Medan det här som handlar om att man kritiserar regeringens politik lite grann, eller att man kommer in på ett område som är känsligt därför att regeringen har en politik som är ifrågasatt inom det området. Att man hanterar det så totalt olika. Hur skulle du beskriva det psykologiska problem som uppstår? Ja, det kanske är mer allmänmänskliga termer man får använda. Det är mycket psykologi i det. Men jag upplever någon form av moralisk kollaps. Va? Man har tappat grundläggande moraliska värderingar. Och det är någon form av anarki, alltså värdenihilism som det också kallas för. När man så att säga bedömer saker så olika. Det som allmänheten anser vara grova brott, som till exempel grova våldtäkter och annat, va? Att det får inga riktiga konsekvenser. Det finns ju de som inte häktas, vad jag förstår, och sen som kommer till domstolar och sen frias på grund av att det var oklarheter eller annat, trots att allmänheten tycker att det är upprörande. Och om man då jämför det här självförsvaret som A$AP Rocky gjorde och han drabbas av de här otroliga repressalierna. Som man sitter inlåst i en liten cell. Vackra sommarveckor i Stockholm. När han är en ung man, 30 år gammal och vill ha kul. Och sen blir han inlåst på det här sättet. I ett främmande land. I ett främmande land, och framför allt det här med alltså inlåstheten. Vad jag förstår så fick han väl sova. Ja, det var väl ingen men du ser det här som en moralisk upplösning? Alltså. Om man skulle bara försöka utveckla den frågan lite grann. Ja. Går det att säga någonting mer? Vad är det som händer i Sverige när vi får den här disproportionen mellan brott? Att vissa brott som upplevs som väldigt ringa får enorm uppmärksamhet och speciella avdelningar inom åklagarväsendet som bara jobbar med det här. Det är sådana enorma resurser som läggs på. Alltså det hänger ju inte ihop. Va? Jag brukar säga det här med dissociation. Det är en av mina favorituttryck när man påtalar hur det fungerar i Sverige. Att liksom samhället moraliskt sett håller på att bryta samman. Men då en sista fråga här då, till er båda. Ni beskriver ju att han måste ju rimligen uppleva det här som ett övergrepp egentligen. Och han är ju trots allt en person som är känd i stora kretsar för de som gillar den typen av musik och tvingas avbryta sin turné. Vad tror ni kommer hända nu sett till till hans inflytande som han ändå har genom USAs president och hans supporters och så. Vad kommer hända? Hur kommer det påverka Sverige? Med åren då, alltså, jag har ju börjat luta åt det att det är media som bestämmer hur verkligheten är. Va? Så att om media här bara tonar ner allting så blir det ingenting mer än det här. Inte i Sverige, men han kommer ju fortfarande ha synpunkter och sviter. Men jag har hört, jag vet inte om det här stämmer. Du menar globala medier här? Jag har hört att internationella journalistnätverk har listor på personer som inte får så att säga komma fram i olika länder. Så du menar att medierna kommer lägga locket på det här även ja, det kan vara så. Om de har listor på enskilda personer som de inte vill ska få yttra sig internationellt, va? På grund av kanske politiska... Det blir spännande att se om det så kanske de också har det om
om vissa ämnen. Va? Om det här är en väldigt laddad sak, om Sverige som har sett som en role model, som ett föregångsland, om det bryter ihop, va? Om Sverige framstår som en rätt usel socialiststat, vilket blir nästa land som ska bli föregångslandet, för Sverige har ju varit det, va? Då måste man välja ut ett nytt land, blir det Norge eller blir det... Men det är en intressant tanke, så din tanke är egentligen att de internationella medierna kommer vilja tysta ner det. Jag tror det. Och en sak som kan stödja det här mediernas hållning är ju Aftonbladet. De gick ut och bemötte hans påståenden om att han fick dålig mat och att det var dåligt vatten, och de förklarade att Stockholm har världens kanske den bästa vatten, och maten var jättefin, tyckte de när de gick igenom matscenen. Så att Aftonbladet tog ju ställning emot hans påståenden. Och det kan jag säga hur många av dem har suttit i arresten. Jag kan säga att maten är vidrig, den är usel. Du delar hans synpunkter? Jag åt ingenting, jag åt bara frukt på 3 dagar. Den är fullkomligt vedervärdig. Ja. Alltså jag kan lova att, som sagt återigen, men det är folk som inte har någon kunskap, som är så här obildade. De blandar ju ihop fängelse och arrest. De inser inte skillnaden. Fängelse kan du träffa medfångar, du är inte isolerad, du kan se på TV. Arresten är tortyr, och bli väckt en gång i timmen också. Under häkte och arrest, det är tortyr. Och det är vidrig mat. Du måste få en chans att svara på samma fråga också. Ja. Vad kommer hända nu, tror du? Hur kommer han att reagera? Alltså, och hur kommer hans jag är ganska fans övertygad att om att reagera? han kommer skriva en dunderhitskiva om diktaturen i Sverige. Så jag tror att han kommer göra några hitlåtar på det. Du kan ha rätt. Men jag menar att jag tror inte att han orkar göra någonting om det här. Vi får hoppas att han inte har tagit sån skada. Men jag kan säga en sak som jag tycker faktiskt är... jag tycker det är så fruktansvärt synd om honom. Men vi som länge har påpekat att Sverige är en havererad... Rättssäkerhet existerar inte. Det har inte gjort det på många, många år i det här landet. Då syftar du framförallt på de här hets mot folkgrupp... Ja, men alltså överhuvudtaget det är disproportionerna. Som sagt, inte bara hets mot folkgrupp som är fullkomligt banalt, och det bryter också mot yttrandefriheten. Utan som du tog upp med han som försvar, det kommer alltså in en våldsman och hotar hans dotter till livet i hans eget hem, bryter han sig in. Han slår ner den och räddar sina barn. Han ska sitta i fängelse. Jag menar, det är ju så makabert. Så, upplever ni som jag att det blivit värre efter, att det känns som att det trappats upp ytterligare lite efter migrationsavtalet? Kan det ha med det att göra också? Att det här med att man får absolut inte kritisera flyktingar. Ja, det får bli en fråga som vi lämnar obesvarad, tror jag. Tack för att ni ville ge era synpunkter på det här. Tack själv. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mejl till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår mejllista. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver, så att du får alla aviseringar.